Hej och hemskt välkomna till Kulturhuset Kupolen. Jag heter Lars Alkner och är kulturchef, och det är hemskt roligt att det är så mycket folk här ikväll. Det är utsålt, men jag tror att det är någon som kommer lite senare här eftersom vi börjar ganska tidigt. Programmet ser ut så här. Först så kommer det bli en världspremiär, Fria händer, med gruppen Teaterfolk som består av elever vid Värnamo folkhögskola. De har alltså fått tillgång generöst nog till manuset till filmen The Square som har premiär i höst. Och har gjort sin egen tolkning utifrån det. Och det är Maria Albertsson som står för regi och manussammanhållningen här. Förra årets slutanspristagare. Efter pjäsen så kommer Ruben Östlund och Erik Hemmendahl från Plattform Produktion visa lite klipp och berätta om arbetet med just filmen The Square. Efter det så blir det en kort paus för vi ska rigga om på scenen. Då kan man gå ut i foajén och då får man ta alldeles gratis en sån här fin rutanknapp där det står rutan 2 år. Plus lite rutangodis, alltså små minirutor. Så då ungefär under en kvart så går man ut och gör det. Sen kommer man in igen, så ska Kalle och kanske också Ruben berätta lite om projektet Rutan som håller på att erövra världen, eller i alla fall Norge. Och det är en början i alla fall. Och sen avslutar vi med Mikael Wiehe. Eller rättare sagt, vi avslutar nere vid rutan. Tyvärr så är det, kommer det vara runt nollan och eventuellt snö, så det blir ingen Mikael Wiehe vid rutan. Men det blir dans, det blir diktläsning, det blir tal och det blir utdelning av årets rutanpris. Så följ gärna med ner till rutan där vi börjar ungefär vid 9-tiden. Och för de som vill värma sig efteråt så blir det eftersnack på Harris. Så det är en hel kväll. Men nu ska jag lämna plats på scenen för en världspremiär. Fria händer med gruppen Teaterfolk. Som vad? Något som folk känner sympati med. Ja. Hon vad? Eller tiggare? Tiggare? Tänk dig. Nej, folk har det lätt att vara tiggare. Sådana här små barn.
Barn, folk gillar barn. Ja, ja. Barn. Ja, synd då. Mamma! Jag heter inte med mamma! Blir något? Mot kontoret! Rutan är en frizon där omsorg och tillit råder. I den har vi samma rättigheter och skyldigheter utan åtskillnad. Rutan! Jag vill inte låta impertinent, utan agera baserat. Även då jag har en hegemonisk ställning då det gäller konst. Jag ska extemporera lite kring mina tankar kring rutan. Är det inte lite av en truism att skapa ett verk som detta? Vad köper jag? Jag förstår inte. Ursäkta? Jag förstår inte vad du säger. Ja, jag anar en flegmatisk åhörare ibland oss. Varför står på er låda? Som jag sa har jag en hegemonisk ställning då det gäller konst. Men i rutan skulle vi känna omsorg och tillit. Hur ska vi kunna känna det om inte vi förstår vad du säger? Varför inte då? Jag blev helt perplex. Jag ville bara dela med mig av mig och av mina tankar. Gå ner! Ni gör mig helt olycklig. Ska ni bara spankulera kring här utan att reflektera över det verk som vi alla bär?
Rutan är en fridszon där omsorg och tillit råder. I den har vi samma rättigheter och skyldigheter utan åtskillnad. Vad till det egentligen? Vilket då? Att vi har samma rättigheter och skyldigheter utan åtskillnad. Det skulle kunna betyda att alla har rätt att ställa sig på en låda och tala. Jag hatar när folk talar så att jag inte förstår. Om bara folk bildade sig lite bättre så skulle inte det här vara något problem. Så som jag ser det. Men det är väl ingen som bryr sig. Ja, men man får ju för fan inte säga någonting i det här jävla landet. Så man får man väl inte säga något. Varför inte då? För att det bara är så. Det kanske handlar om jämlikhet. Får jag säga en? Nej. Men vi är ju så olika. Se på oss. Några är fattiga, några är rika. Några bestämmer, andra inte. Kan inte i rutan? Inför lagen är jävla fint. Är det verkligen så? Vi har i alla fall ingen hund i varandra. Snälla, please, det är bara sjuka! Men vad fan? Jag har blivit rånad! Telefonen är borta! Och plånboken! Det måste vara någon här! Please! Förstår du inte vad jag säger? No money! Gå! Jag vet att du stulit min telefon och plånbok. Ge tillbaks det nu, annars råkar du illa ut. Och din hund. Mm. Du kan lägga sakerna i rutan. Vad tror ni? Låter bra. Det är bra med hot. Mm. Det måste ju vara någon av de där. Jag är ingen tjur! Inte jag heller! Inte jag heller. Jag är en hund.
Kom tillbaka din fegis! Varför säger jag att vi är tjuva? Jag vet inte! Jag fick bara de här lapparna. På henne! Nej! Då! Vet du när du vet om honom något? Jag var sås. Det är han som tog masken. Vad tog han vägen? Är det någon som har stulit hans grejer? Ja, i så fall så är det ju den vi borde vara förbannade på. Eller? Vad är fint, jag tar fast på sig. Han kan få tillbaka strängarna om han tar sig masken och ber om ursäkt. Hörde du? Du kan få tillbaka strängarna om du tar av masken och ber om ursäkt. Jo, så! Fram med grejerna! Eländiga tjuvar! Man måste ta sig masken för. Aha! Tjuv! Få honom! Nej, stopp! Han är nådig som jag inte känner. Det fattas pengar! Hur mycket då? 50 000 ungefär. Jag tog alla pengarna och gav till tiggarna. Deras barn var sjuka och kanske inte klarade sig. Så på vilket sätt är det här
klappa rutan. Det var ett missförstånd. Jag menar på att uppröra. Det var ett missförstånd! Har min namn blivit av med jobbet då? Ja, förmodligen. Förmodligen jag. Vi måste be om ursäkt. Ja, vi är inga tjuvar. Jag vill ju bara ha tillbaka mina grejer. Och det fick jag ju. Nästan. Rutan är en fridszon där omsorg och tillit råder. I den har vi samma rättigheter och skyldigheter utan åtskillnad. Jag vill tacka teaterfolk med en varm applåd till.